Hej på er! Välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av The Slow Swedish Show. Vi har kommit till avsnitt 4. Och det här avsnittet kommer att ha lite träningstema kan man säga. I början av veckan tog jag en liten promenad med Mennes och tänkte prata med er lite om hur jag mår just nu och vad min plan är, skulle man kunna säga. Hej på er! Jag är ute på en promenad i skogen nu med Mennes. Så jag tänkte dela med mig av min plan för veckan som kommer och förhoppningsvis alla veckor som kommer. Och jag kan väl säga trigger warning. Nu ska jag prata om hälsa och kropp och utseende och kanske lite vikt och sånt. Och om det inte är något du vill lyssna på eller mår bra av att höra, så kan du spola förbi den här delen. Jag pratar inte om de här sakerna för att få sympati eller att någon ska säga nej, det är inte sant. Utan jag pratar om det här för alla er som kanske känner likadant. För jag tror att det är många av oss som inte är helt nöjda med vår hälsa. Vi kanske inte mår som vi vill. Vi kanske inte ser ut som vi vill. Vi kanske inte kan ha på oss de kläderna vi vill, som vi har i garderoben. Så jag har ju nämnt i tidigare avsnitt att jag inte har kunnat träna så mycket under sommaren och hösten för att jag har haft ont i kroppen. Och det har också gjort att jag har gått upp i vikt. Jag är över 30 nu och kroppen beter sig inte som den gjorde när jag var 22. Jag känner mig inte så, vad ska man säga? Jag trivs inte med att inte kunna ha mina kläder och att ha dålig kondition och allt sånt. Så min plan nu i vinter, i vår, i sommar är att ändra mina vanor. Göra en hållbar, långsam och stabil förändring helt enkelt. Börja röra på mig mer, ta bättre beslut, ta hand om min kropp bättre. Det behöver inte gå snabbt. Jag har inte bråttom, utan jag vill bara göra en förändring som är hållbar. Planen för att göra det är att röra på mig mer såklart och äta bättre. Så inget chockerande. Jag ska fortfarande styrketräna. Jag behöver protein, jag behöver tillräckligt med kalorier och allt sånt. Men liksom inte slarva så mycket. Det känns jobbigt att kroppen har förändrats så mycket på bara ett år.
Och ni som tittar kanske tänker, jag ser ingen skillnad på dig. Eller vad menar du? Du är ju smal fortfarande. Och det jag vill säga är att man ska inte jämföra olika personer eller vad tjock eller smal eller lagom är, för det spelar ingen roll. Och 2, det handlar inte om jättemånga kilon för mig, utan det handlar om kroppskomposition mycket och några kilon. Så jag har förlorat mycket av mina muskler, vilket gör att kroppen ser väldigt annorlunda ut. Och istället för att tänka, det är ingen skillnad, det är lugnt, så tänker jag, bättre att göra en förändring nu än att göra en förändring om 6 år när jag har gått upp 30 kilo till. Jag vill liksom bygga bättre vanor så att jag kan hålla mig frisk och stark länge i livet. Och om du känner likadant så vill jag peppa dig oavsett var du är på din resa att våga ta det första steget mot en förändring och ha inte för bråttom. Ja, som jag nämnde i skogen så pratar jag inte om de här sakerna för att ni ska säga någonting speciellt till mig eller kommentera min vikt eller mitt utseende, utan jag personligen tycker det är väldigt befriande när människor bara säger hur de känner. Och nej, det är inte alltid helt PK. Man är inte alltid en aktivist eller perfekt förebild eller en perfekt människa. Och vi alla har såna här tankar och känslor som vi bara inte pratar om. Vilket gör att man kan känna sig väldigt ensam. Och när vissa ämnen blir mer och mer tabu att prata om, till exempel att inte vara helt nöjd med hur ens kropp antingen ser ut eller fungerar eller känns, då blir man väldigt ensam i de känslorna man faktiskt har. Så det är därför jag valde att dela med mig till er om hur jag känner. Och min gissning är att i alla fall 1 eller 2 av er som tittar kan relatera till de här känslorna. Nu ska vi gå vidare till en kombination av lite träningsämne och lite hemfixämne. För den här veckan fick jag äntligen hem min nya träningsbänk och lite nytt gymgolv. Jag har velat köpa en träningsbänk länge nu. Och på Black Friday så hittade jag en till ett rimligt pris. Så den ska vi skruva ihop nu. It's a sure thing, we know what is missing. Close our eyes, but we know it's ending. Violation.
Hej på er! Nu har jag äntligen fått hem min Black Friday träningsbänk som vi ska sätta ihop. Jag har också beställt lite gymgolv för att testa bara. Det är ju lite problem att sätta gymgolv på, ja, vad det nu heter. Oisolerad betongplatta i källare på grund av fukt och sådana saker. Så bara lite golv i mitten kanske. Vi får se. Woho! Ännu mer kartong att slänga. Men Ness, vad gör du i lådan? Är du en instruktionsmänniska eller inte en instruktionsmänniska? Jag tycker folk som inte läser instruktionerna är lite dumma i huvudet. Sorry, not sorry. Det står ju på lappen exakt hur du ska göra. Varför inte läsa den? Jag skulle aldrig improvisera för att sätta ihop något. Snacka om slöseri med tid. Sen finns det ju instruktioner som är extremt dåliga. Tyvärr. Vad gör du? But it's done now and we can't step back. No more spark. It's just cold and dark. Burning out like stars shine in the sky. No more spark. Nej. Jag har gjort fel. Kukens kuk. När man får dåliga instruktioner. Då gör man fel. Och så får man börja om. Platt, skrynklig, We start explosively. Tada! My heart. No one could foresee the way your heart is arming. Nu kan jag träna. Bra jobbat. We start explosively woke my heart. No one could foresee the way your word is arming me. Just like a firecracker, just like a firecracker. No one's fault, this is just what has happened. But I still can't deny me asking, was it me, could have handled it different? I rewind, but I know I did fine. No more spark, it's just cold and dark. Så. Helt okej. Jag tänkte att jag behöver ju inte ha fullt med golv under bänken. Så jag tog bort en där och gjorde den fyrkantig. Och som en liten bonus så fick jag faktiskt hem den här hyllan kan man säga från min mamma förra veckan. Så jag filmade även när vi piffade till min inspelningshörna. Så här såg det ut. Nu när vi ändå håller på så tänkte jag att vi kunde sätta upp den här hyllan på väggen och hänga upp min fina tavla. Hur högt ska den sitta? Så kanske?
Men du, nu är du helt rätt. Sådär. Nu har jag hängt upp den här fina målningen på Motala där jag bor. Innan vi flyttade till huset så bodde vi på andra sidan kyrkan här. Och som jag nämnde i början av videon så har jag inte så mycket kläder just nu som passar och är bekväma. Och det inkluderar träningskläder. Så på Black Friday när Gymshark hade ganska bra rabatt så köpte jag några nya plagg. De visar jag upp här. Nu har jag gått dagens långa promenad. Jag shoppade inte jättemycket på Black Friday, men jag köpte träningsbänken och lite nya träningskläder. Så jag tänkte att ni skulle få se vad jag har köpt. Vi kan börja med en 1 liters vattenflaska. Ja, svart eller marinblått som det står Gymshark på. Först har vi då ett par vanliga shorts med fickor och ett svart linne. Jag köpte även den här i vitt. Tada! Och sist men inte minst ett par byxor. Mycket bekväma och snygga. Och självklart så behövde jag testa både min gymbänk, gymgolvet och mina nya kläder. Så jag filmade även ett träningspass från den här veckan. Jag har bestämt mig för att testa en ny split kan man säga. För tidigare har jag alltid kört underkropp och överkropp. Men nu ska jag i 4 veckor köra en helkroppssplit. Alltså träna hela kroppen 4 dagar i veckan. För att spara lite tid, för helt ärligt, jag orkar inte träna i 90 till 120 minuter om dagen. Så för att spara tid så kör jag superset. Alltså jag kombinerar 2 muskelgrupper och så alternerar jag övningar. Då går det lite snabbare. Första supersetet består av dumbbell upright rows och dumbbell split squats. Sen i andra supersetet kör jag dumbbell skull crushers och stiff-legged deadlifts. Eller Romanian deadlifts heter de väl också. Sen har vi lite barbell curls och barbell squats med en high bar. Sen är det dags för lite mys med Mennes, följt av dumbbell fly och dumbbell pullover. De här övningarna är så mycket enklare med en bra gymbänk. Det kan jag lova er. Sen sist men inte minst kör jag ett superset med candlesticks och stair calf raises. Fy fan vad jag har haft träningsvärk alltså. Speciellt i magen. De där candlestick
övningarna ni såg, herregud vad jobbiga de är. Så det var allt från min träning den här veckan och nu har vi kommit fram till veckans svensktips. Det här tipset kommer faktiskt från min lektion i torsdags. Jag har lektioner varje vecka i The Language Gym där elever får öva på att prata med varandra på svenska. Och på den här lektionen så hörde jag att nästan alla elever sa vi ska se. Alltså på engelska we'll see. We'll see. Det översattes till vi ska se på svenska. Men det är fel. Vi säger inte vi ska se. På svenska säger man vi får se. We get to see. Så här är några vanliga exempel som använder vi får se. Vi får se hur det går. Vi får se hur det blir. Vi får se vad vi gör. Vi får se vad som händer. Vi får se vem som vinner. Vi får se vad de säger. Vi får se vad jag får i julklapp. Vi får se om ni gillar den här videon eller inte. Så, kom ihåg, det heter inte vi ska se på svenska, utan vi får se. Vi får se, vi får se, vi får se, vi får se. Något annat kul som har hänt den här veckan är att jag har startat en ny hobby. Det händer ganska ofta. Den här veckan har jag börjat virka. Jag virkade för första gången i somras och det gick inte jättebra. Men jag har virkat 2 saker den här veckan. 2 pannband. Ett orange pannband och ett blått pannband. De var superlätta att virka. Det var superkul och inte så avancerat. Min första blev lite ojämn kan man säga. Och lite för stor också. Men min andra blev superbra. Och nu har jag dragit igång ett projekt som är jättestort och inte jättekomplicerat, men en utmaning. Definitivt. Och jag har redan virkat i många timmar. Jag börjar typ få blåsor på mitt finger för att jag virkar så mycket. Och ni ska få se slutresultatet. Kanske nästa vecka om jag hinner klart, annars veckan efter. Har du virkat någon gång? Eller kanske föredrar du att sticka? Vilken är din favorit? Och nu innan vi avrundar dagens video så vill jag tipsa om min podcast Slow Swedish with Katrin. Den finns på Patreon och du får nya avsnitt varje dag, måndag till lördag. Det kostar bara $10 per månad och du kan avsluta ditt abonnemang när du vill. Som vanligt finns länken till min podcast nere i beskrivningen. Och jag hoppas även att ni har gillat veckans video. Tack för att ni har tittat. Hej då!